Går det bra? Tur att du har med dig locket. Fall du hittar någon liten burk som du vill sätta locket på, så kan det vara bra att du har med dig det. Ja, det är bra. Dregla lite på Sumos kudde. Det gjorde rätt i. Hej. Krypa har du väl slutat med? Va? Håller du på med sånt? Hej. Vad duktig du är. Gå till mattan där det är mjukt att landa. Och hej. Hej. Kato, kom. Kato.